Äntligen måndag och äntligen dags för kväll med Svegot. Vi har kommit fram till avsnitt 173 och vi noterar sista dagen januari 2022. Sen blir det aldrig mer januari 2022. Får du dödsångest nu Magnus? Nej, men Det var på tiden tycker jag någonstans att det tar slut nu. Januari februari kan dra åt skogen. Kort sagt rent generellt. Det finns ingenting, ingenting trevligt med de månaderna. Så att, nej, jag, jag applåderar bara helt enkelt. Det behöver aldrig mer komma tillbaka. Vi kan till och med ta bort nästa januari och februari också. Det, det behövs inte. Det är inte helt sant. Håller du med Björn? Nej, egentligen inte. Just uh, 31 januari 2022 har jag redan hunnit tröttna på. Rejält kan jag tala om. Det har varit så mycket strul att ta sig hit till jobbet. Vadå? Så tänkte jag att nu när jag äntligen är här så har vi någon satt på kaffe. men nej. Hur kan, det, hur kan det vara strul? Jag vet ju din, jag vet ju din färdväg. Jag kan den. Jag, jag, jag ser inte. Var det göra. För det är de som har jobbat idag. Det är så proppen, allt det där avsmalningen är. Jag tänkte ta det här efter inspelningen, men Magnus, ja. har du startkablar? <laughs> eh, nej, det tror jag faktiskt inte att jag har. Jag hade det, men de, de brann upp när jag hjälpte en, en dam att starta bilen på en parkering i, i Skövde. Ah. Uh, tyvärr. Gjorde du ah. det rätt då verkligen? Nej, uppenbarligen inte. Jag sa så här manligt, jag vet hur man gör. Hon bara, nej, nej, nej. jag bara, ja, jo, jo. Hon, hon visste ju mycket mer än det Så gjorde vi den här i tant. <laughs> <laughs> jag stoppar in, kan du öppna tanklocket så jag får in hela? Ja. Oh. Mm. Nej, det var inte bra. Vi kan, oh. vi kan titta på det efter, efter sanningen. Mm. Ja, det är, det är väl enklast kanske. <laughs> Men annars håller jag väl inte med. Jag fyller ju år i februari. Det är en fantastisk månad. Mm. Ni är lite yngre än mig. Det är det. Alltså, jag blir när, när, man, när man är lite äldre Då inser man hur mycket man har sympatier för människor som drar till eh, subtropiska klimat eh, under halvåret då det är kallt. Det gör ont i kroppen på ett sätt som jag inte trodde. Men, jag skulle... okay, det här kanske är livestream material, men eh, <laughs> du har ju börjat tycka om solen, Magnus. Oh, och det här man, kommer ju i samband med eh, din förvandling med yoga och att du har börjat liksom, tycka om livet och världen. Det är så också. Ja, eh, så. Och det kanske är någonting med att människor som, som skyr solen också skyr livet. Ja, men så tror jag att det är. Absolut. Jag har, jag har sky, skyttlig, jag vet inte skirat, heter det. Jag har skirat <laughs> livet så länge. Nu vill jag leva det de sista åren jag har kvar. Oh. Yeah. Uh, Livestream klockan 20 ikväll. Då ska vi prata mer om helgen som har varit och uh, solen. solen kanske. Vi får se helt enkelt. Svegot.se. Uh, där kommer det upp en spelare i god tid uh, så att du kan vara med live. Det kommer också finnas möjlighet att delta i programmet om man så önskar. Antingen via chatten eller genom att klicka sig på en länk och vara med via mikrofon eller till och med med kamera om man är så modig. Um, mer information som sagt på svegot.se. Snart är det också fest. Mm, mm. Vi firar ju tio år av poddande uh, i mars i år. Gud vad härligt det ska bli. Det är väl det enda bra i mars. Då, kan jag tänka mig. Det är i slutet av mars. Du ja. Drar du in mars också nu? Din... Ja, men jag kände att mars kunde få sig en, en råsopa också när jag ändå håller på här. Men det blir ju jättekul. Vilken fest det kommer bli. Va? Ja eh, den, den 19 mars eh, har vi då firar vi tio år eh, i Svenskarnas hus. Och när vi spelar in det här finns det åtta biljetter kvar mm. till tioårsfesten. Um, och just nu de är fortfarande bara för stödprenumeranter. Om det finns några biljetter kvar ikväll, då öppnar vi upp och låter även övriga medlemmar i föreningen i Fria Sverige köpa biljetter. Mm. Uh, men det är väl inte helt omöjligt att de där är borta redan ikväll, nu när den här podden har kommit ut och påminnt folk. Um, det kommer också uh, Jag pratade med din kompis här, Magnus, mm. um, som, som du träffade i helgen, Älvskald. Just det, just det. Han kommer att spela för oss på ja. tidersfesten Bra där. Bra där, Elvis. <laughs> <laughs> Elvis, kan Elvis, kan man kalla honom för det? Det kan man ju faktiskt. Är det med då? Jag har ju bara, jag har inte hört honom live, men det har ju du gjort nu ett antal gånger. Så att jag hoppas att det var en bra bokning. Ah, nej, men det är inte bra bokning. Uh, han, han ska definitivt få se en tid så mycket vi kan. Uh, det här är en, en talang. Han är också sådär konträr. Uh, vilket gör att det går inte att få tag på hans musik någonstans. Utom i trollkarlstornet och när han spelar live. Uh, han vill inte lägga ut det någonstans. Så han kände inte att det var rätt. Uh. nej uh, men, det är men, låt oss, uh, men Är inte det inte för att det är så jobbigt att bli förknippad med andra? Alltså, om man typ lägger ut på YouTube då måste man ju stå bakom allt som alla andra lägger ut. Jo, det kan, kan vara så. Kan vara så. Det är ju så gammalt att, att så är det. Ju. Finns man på YouTube, då är man, då är man allt som YouTube är. Ja. Ja, ja, det är smart, smarta texter och bra, bra musik. Ja, ja, ja precis. Och han spelar då på tioårsfesten. Svegot.se alltså tio, nedsträckt 10 Där finns biljetter. Men du nämnde någonting här, Björn. Jag tänker att vi hugger tag i det direkt. Vi har varit inne på det i stabsläge, men det har ju fortsatt utvecklas. Och det är ju då boomerflykten från Spotify, som <laughs> film, film, filmatiseringen kommer att heta. Um, Johnny Mitchell följer Neil Young. <laughs> i döden, <laughs> snart <men> där <det> snart? <laughs> <laughs> det här hade liksom kunnat vara så dålig pratradio 1967, <laughs> <laughs> um, och Det här Spotify. är väl första gången sedan 67 som Johnny Mitchell är i, i ropet igen? I och för sig då. alla fall utanför liksom, så här, underliga feministkretsar. Mm, mm. Jag måste medge att jag har ingen aning. Alltså Neil Young har man ju hört talas om. Jag kan inte säga något låt. Men, men det kanske man, man känner säkert igen den när man Not hör den. in the free world. Han rockar ja. i den fria världen. Okay. Men det, den här har... andra figuren jag har jag aldrig hört talas om. Ja, det är ju ändå det är ett namn du borde, eh, ja, som borde ringa jag. någon klocka. Ja. Um, hon har gjort det alltså, lite folkmusikaktigt. Uh, um, ja. Sen har hon ju utvecklat sin blir och en massa andra saker också. Men... Det är ju bra reklam ändå får man ju säga för henne nu. För att nu har man ju hört talas om henne. Ja, fast mm. du kan inte höra henne på Spotify. Mm. <laughs> Jag kan ju köpa en stenkaka kanske. Någonstans. Nej, det finns nog inte längre. Men, men, hela den här grejen då. Det här med Johnny Mitchell och um, um, Neil Young. Då, de, de lämnar Spotify. för Om inte Spotify tar bort Joe Rogans podcast. Mm. För att Joe Rogan bjuder in gäster de inte tycker om. Mm. För det är ju faktiskt det. det, är det. Okej, nu, nu är det säkert så här att både John, alltså Johnny Mitchell, varken Johnny Mitchell eller Neil Young har lyssnat speciellt mycket på Joe Rogan. Um, och Jag förstår jag ser människor säga att jag lyssnar på alla avsnitt. Jag förstår inte hur ni hinner. De är tre timmar långa och kommer typ en gång om dagen. Um, men det, det är imponerande. Uh, jag har lyssnat på kanske tio avsnitt uh, i mitt liv. När jag tyckte att det var en intressant gäst. Jag lyssnade på Elon Musk när de satt och rökte gräs. Det var spännande. Mm. Jag lyssnade såklart på Malone här senast. Jag lyssnade på när vad han heter, CNNs coronaexpert var där. Som är ju för vaccinering och sen ska vi säga. Bara så att man lägger till det. Mm. Och en del andra sådana här intervjuer. Men det man då hävdar är ju då att Joe Rogan är antivaxare. Mm. Vilket han inte är. Det är liksom helt enkelt inte sant. Förutom enligt någon ny, helt absurd definition. Mm. Där, där att du pratar med människor som har åsikter om covid-19-vaccinet gör det till antivaxare. För det är, det, är liksom det man kan beskylla honom för. Um, har han uh, tagit vaccinet själv? Nej, inte detta vaccin. utan Han har ju en genomgången infektion och menar att han har tillräckligt bra antikroppar uh, ändå. Men han uppmanar folk i till exempel riskgrupp att ta vaccinet. Mm. På vilket sätt är han det är så det här Folk vet ju inte ens vad de pratar om. Och förmodligen inte ens Helen Neil Young eller Johnny Mitchell. Mm. Utan De har fått höra det. och så här, Han sprider desinformation! Um, och då ska de inte vara där längre. Det finns fler saker att prata om. här. Men, men Jag grävde uh, i mitt tidningsarkiv. Och hittade en gammal Chicago Tribune från 1985. Ja, du hittade den? Ja, ja, man fick ju gräva djupt. Liksom. Men... Ja. Det låg den i den där osorterade lådan. För Jag vet ju att ditt, ditt gigantiska tidningsarkiv med amerikanska tidskrifter och tidningar ja. tar upp ganska mycket plats. Men det... Ja, det är det här ja. som gör det svårt när jag, om jag ska flytta någon gång. Ja, äh, Nej, vi vet. Var ska jag få plats med mitt amerikanska tidningsarkiv? <laughs> någon borde ju nästan scanna in det och kanske lägga på internet. Uh, uh, det, uh, det vore bra att göra det sökbart också så man kan hitta uh, det via sökmotorer. Uh, det hade hjälpt mig väldigt mycket. Men nu har jag... jag... Uh, nu har jag hittat en artikel här då där man pratar med, med Johnny Mitchell 1985. När man tycker att hon har tagit en mer politisk svängning. Och så uh, Och uh, Hon hyllar då liksom Live Aid och sådär. Uh, och så säger hon... Det är på engelska. Right now we need to take a stand and fight over issues that are threatening not only our freedom in this country but the entire world. Vad pratar hon om då? då? Um, I'm talking about everything from the insane arms race to the current attempts to censor lyrics by various extreme right-wingers. Det Det gillade hon inte då när, när högerextremister på 80-talet försökte censurera. Undrar vad menar menar? Är de här när de är ute efter satanisterna? eller vad, vad kan det vara? Hon säger sen då. Um, I hate to see the country backsliding into extremism, and that's exactly what is happening today, sadly. Sure, this album has a lot of adult language in there, such as <questérance> here and <smart> the the it the, the uh, there. But then that's the way we talk. Why can't songs be reflective of our everyday culture? The rock and roll lyric issue is just the tip of the ice, iceberg. Uh, hon är väldigt sur då på att uh, högerextremister uh, försöker lägga sig i vilka, uh, vilka texter som används i musik. Mm. Samtidigt som hon försöker stoppa gäster i poddar uh, hos det, Spotify. Det var ju då. Och nu är nu. Och det gällde hennes politik och hennes rätt att få säga fula ord under Reagan-administrationen. när USA tog en Hon säger liksom, det här är ju sånt Why can't songs be reflective of our everyday culture? Mm. Det Rogan gör är att han bjuder in superaktuella gäster. Han, som den här CNN-experten eller Dr. Malone när han blev avstängd från Twitter och så vidare. Och liksom pratar med de här människorna. Och Rogan har en hel del knepigheter för sig. Men han är en väldigt nyfiken intervjuare. Det spelar, jag tycker det är så konstigt, för att man, om man sätter på ett avsnitt med någon som kan verka ointressant, så är det som att han, han verkar intresserad och påläst. Han kan omöjligt vara det av allting, men han är bara mm. duktig på att verka det. Um, och, och kan liksom prata med allt från, från höger till vänster, så att säga. Um, och det här, det här tål inte Johnny Mitchell. Nej men Det där ligger integrerat i den, inte cancelkulturen, utan För den, den, den är som ett extra men i kulturen generellt sett som vänstern har liksom drivit fram under många år. Och det är ju att äh, du ska inte prata med vem som helst. Du ska bara prata med rätt personer. Det är rätt personer som ska prata. Det är rätt personer som ska synas i På spåret. Det är rätt personer som ska intervjuas i, i söndagsbilagen. Eh, det är rätt personer som ska vara och så vidare, och så så vidare vidare. rätt utifrån deras, deras idéer. Och så där har det sett ut i västvärldens media i, i liksom, årtionden. Och, i och med den, den liksom it-revolutionen med internet äh, och, och det faktum att människor tycker det är kul att lyssna på Joe Rogan. Äh, och Det faktum att, att det finns en publik för dissidenta röster, det gör ju de här vansinniga. Och då tror de någonstans att... Eller de, de hoppas att de ska ha så pass mycket makt kvar. Äh, att, de, att, de, att, de, att den här typen av agerande då att nej, då drar jag mig undan Spotify, att det på något sätt ska, ska hjälpa. Då. Det, det är det de hoppas på. för att de vill ju vrida tillbaka tiden till en tid innan, innan internet egentligen. Då, då det inte fanns några dissidenta röster. För det är ingen som, ingen som bröt igenom i princip. Mm. Och hon säger vidare i den här intervjun också. Eh, hon är väldigt rädd då eh, för kyrkan och högern. Hon säger, the church is very aligned with the right wing today. And Russia and communists are the enemy. Cause it plays into their Armageddon profeties. And now they have access through the media to a lot of public brainwashing. And that's where it's dangerous. 'Cause if you can't criticize the president without being branded a commie you're on the verge of witch hunting. Alltså, om man inte kan kritisera presidenten och då var det värst man kunde bli kallad en kommunist. Då är du på, um, på gränsen till häxjakt. Men om man inte kan kritisera presidenten utan att bli kallad antivaxare, vad är man då? Nej, men då är det ju att upprätthålla ett, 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 en, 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 någonting som är rätt mot något som är fel. Alltså, det är det du inte förstår här. Jag förstår inte att du inte förstår. Alltså, Jag förstår precis. Jag ställer en frågor. Är, rätt är rätt och fel är fel. De har rätt och alla andra har fel. Och därför kan man säga så här. Det är ju precis som med demokratin. Demokratin har rätt att upphäva demokratin för att skydda demokratin mot diktaturen. och mot, mm. mot, mot liksom så. liksom för att demokratin är värdelös om den inte upphäver sig själv för att skydda sig själv mot bättre idéer. då, eller något. Jag vet inte riktigt. Men, men, men så är det i alla fall. Ja. Sen är det ju, jag, menar, jag, ser, jag ser ju såklart dubbelmoralen. Jag, jag är ju inte blind. Men samtidigt så är det ju också, kan jag tycka, ja, men är lite, man... är det ju tycka ja, värre om... Lite ja, det är du ju. Ja, lite grann. <laughs> men, men jag kan ju tycka att det är såklart värre om man president skulle gå in och omöjliggöra att folk får säga saker än att det sitter någon tokkärring som ingen har brytt sig om sedan 87 kanske. Som, som uh, säger att nej, då tycker, tänker jag sticka iväg om inte jag, alla tycker som jag. Uh, det, det blir ju... Äh, det är inte, det. Men, men det är inte samma färg. Det är, är media med som gör detta. och hon ja, är ju med men det det. Men hennes, hennes dubbelmoral är ju extrem. Alltså det, mm. Den är ju helt totalt uppenbar naturligtvis. Och ganska talande för den här typen av människor, helt klart. Mm. Men där kan man ju då i sådana fall då ta ett steg vidare och se hur eh, till exempel FBI agerar idag. mot där, där så kallade antivaxare sätts upp som någon form av uh, ja, proto-terrorister. Och det, det är ju med, med Biden och, och hela administrationens goda minne. Mm. Såklart. Det, och ja. Hela det är hon såklart också en del av. Precis, och tycker antagligen är bra. För att de har ju rätt. Mm. Och Det är ju det här man måste få in i sina, sina skallar. Och det, det kan vara svårt för en annan också kan jag tycka ibland. att man, man glider alltid tillbaka till att nej, men det är ett samtal, det är en diskussion, det är en debatt, det är eh, idéer som, som, som tampas med varandra. Bara för att återigen bli påminn om att nej, de tycker verkligen på riktigt att de har allt rätt och alla andra är dåliga, onda och ska tystas i, i, i rättfärdighetens namn. Och eftersom man själv inte är sån så är det så svårt. Eh, det är så svårt att förstå det. Det är så svårt att, att alltså, acceptera att människor är på det sättet som hon eller eller alla andra förbudsivrare. Jag är ju inte förbudsivrare. Inte på de här sakerna i alla fall. Skulle aldrig falla mig in att vilja förbjuda liksom åsikter. Det, det, det är faktiskt inte. Och då blir det så svårt. för att man, man, man utgår ju ofta från sig själv i, i alla analyser, vilket kan vara nog så knepigt. Men, men då får man passa på när de avslöjar sig på det sättet istället. Precis. Så jag, jag tycker att det här, det här, just Neil Young och, och Johnny Mitchell, och flera sådana här, det visar ju hur stor del av den här 60 och 70 uh, vänstervågen som egentligen bara var liksom, slicka uppåt, eller liksom mm. opportunism. Det handlade ju inte om någon liksom, kamp för en frigörelse mot överheten, och så vidare vilket det gärna porträtteras som. Um, den enda ur den där generationen just nu som verkar stå upp för det är väl Eric Clapton. Mm. Uh, och han får ju ta oerhört mycket, oerhört mycket skit för det. Um, och liksom hånas uh, på kultursidor och allt möjligt. Då, för att han inte är för uh, massva massvaccinering och så vidare. Uh, vi pratar ju mycket mer om det här i podden Stabsläge som du hittar på svegot.se. Där vi fokuserar på just corona, covid-19 och, och restriktionerna. Men jag måste säga att det, det är också... Intressant, för att om man, om man då som Mitchell och, och Young eh, tar ställning mot Spotify på grund av vad man tycker är ett dåligt affärsbeslut. Eller liksom så, här, så här kan inte en, en, ett företag fungera. då vill inte ha med dem att göra. Eh, men man har nu liksom då lagt krut på att få folk till Apple och Amazon. Mm. Um, som liksom, båda är liksom kända för, för slavliknande arbetsförhållanden på olika sätt. Apple i sin eh, tillverkningsfabrik i Kina där, där liksom arbetarna tar livet av sig för att det är sådana omänskliga arbetsförhållanden. Eh, och, och Amazon med deras lager där eh, människor behandlas som sämre än robotar. Mm. Eh, och Amazon som dessutom eh, har haft den funktionen att de har slagit ut eh, massor av småföretag och liksom ätit upp hela marknader. Eh, och gjort alla beroende av att istället finnas på, på Amazon eh, mot att Amazon tar 25%. Alltså, jag har tittat på att lägga upp produkter på Amazon och vad det kostar. 25% av omsättningen ska Amazon ha för att du finns där. Och det är nästan Alltså I många länder eh, i, I Sverige har ju Amazon inte slagit igenom så stort, men i USA och Tyskland till exempel så är liksom Amazon så dominerande eh, att eh, du måste i stort sett finnas där om du ska överleva som företag. Um, så att, uh, det här är liksom den typen av företag som, um, som man gärna stödjer. Och där, jag menar, vi kan ju ha massor av åsikter om Spotify. De har ju tagit bort oss därifrån till exempel. Uh, men yes, mig veterligen har Spotify åtminstone aldrig anklagats för slavliknande arbetsförhållanden eller sådär. Uh, möjligtvis att de har slagit sönder CD-marknaden. Ja, det var illa nog. Men CD-marknaden och andra sidan slog sönder LP-marknaden. Så alltså rätt åt de jävlarna. Men, men det där är ju en större fråga också. Man kan sätta det här i samband med, med The Great Reset. Um, World Economic Forums idéer om att du ska äga ingenting och, men, men du ska vara lycklig. och så där. Här visar ju på ännu en gång på det här problemet med um, abonnemangskulturen eller hyrkulturen. Där du inte köper och äger någonting utan du hyr rätten att ta del av ett bibliotek. Vare sig det är då, här, i det här fallet då Spotify men man tittar ju mycket på det här när det gäller till exempel bilar. Det finns ju många gröna aktivister och sådär som är helt för avskaffandet av privata ägarna av bilar. Mm. Utan att man istället är med i sådana här um, car sharing-grejer. Här, här är Spotify. Det som händer nu det är ju då att, att Johnny Mitchell och Neil Young försvinner. Och Det kan nog de flesta leva med. Men är du... liksom... Om, om du inte har köpt eh, Neil Youngs musik eller Johnny Mitchells musik och de försvinner från, från din, eh, ditt abonnemang. så att säga. Då behöver du plötsligt teckna ett annat abonnemang. Men ännu värre är åt andra hållet. Eh, säg att eh, ma man faktiskt eh, börjar agera så som Johnny Mitchell vill och så som Neil Young vill. Man tar bort Eric Clapton för att han har ju uttryckt massa dumheter. Apple gör samma sak. Amazon gör samma sak. Plötsligt har du inte Eric Claptons CD eller LP i din bokhylla och kan lyssna på det. Utan den här tjänsten du har betalat eh, to, över tusen kronor för varje år har bara plötsligt sagt att nej, du får inte lyssna på det här längre. Mm. Än så länge så liksom finns det små alternativ. Men, men där kan du bara titta på GAB kontra Facebook. Eh, det är fortfarande så att vi har tusentals människor som följde oss på Facebook som inte följer oss på Gab. Och nu får de inte uppdateringar för oss via sociala medier, om Facebook är deras sociala medier. För människor blir kvar på Facebook trots att Facebook våldtar dem. Det, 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 istället för att säga hej då. och Samma sak är det med Spotify. Om folk lyssnar på sin musik på Spotify och plötsligt finns en av de artister de inte gillar där längre. Den finns inte där längre för att eh, den personen har sagt något obehagligt. eller så. Vilket är den utveckling som Johnny Mitchell och Neil Young vill ha. Då kommer de ändå fortsätta med Spotify. För att Det är den här tjänsten jag är van vid. Det här är ett stort strukturellt problem i hela den här nya eh, liksom, eh, Ja men Det passar ju människor. Ja, det är därför det kommer bli så. För att människor är lata. Och människor bryr sig inte. Och så vidare. Men att äga, att, att, att aktivt äga och köpa och handha LP-skivor eller CD-skivor. Det, det tar plats, det blir dammigt uh, och så vidare. Och Det gäller ju allt ägande. Det är därför människor ger upp ägandet. Uh, för det är mycket enklare. Det är enklare att hyra än att äga. Va? Då slipper man göra ditten och datten. Alltså, uh... Vissa saker måste man ju inte äga. Nej, så uh, är det ju. Alltså, det är bättre att hyra. Typ ett verktyg. Dyrt jävla verktyg som du bara ska ha mm. en gång. Mm. Uh, men det är när den är hela tillgången till eh, kultur eh, och, och så vidare blir på abonnemangsform under någon annans eh, som goda vilja att det ska finnas kvar. Mm. Eh, så, så skapar det ju ett problem. Och, återigen, ta exemplet Youtube. Eh, nu är vi på Youtube igen, temporärt. Vi kommer bli borttagna. Men vi vet ju, när vi slutar sända på Youtube och blir borttagna därifrån så har vi mycket färre tittare när vi bara sänder på de fria kanalerna. För att folk liksom blir kvar där. Och det är ju ett sätt, Även om vi liksom hardcore-fansen till, till Eric Clapton nu, om han skulle bli borttagen, då till exempel. eller Joe Rogan, eller hardcore-fansen av Kväll med Svegot, om de hänger ju med och liksom vet hur de ska ta vägen, så är det fortfarande så att makten hamnar hos de här plattformarna som är helt oreglerade och kan bete sig precis hur de vill. Eh, och... Det är liksom hejas på eller till och med pushas på i den riktningen av människor som Mitchell och Young. Det är ju enklare, i princip allting är enklare att inte äga. Och Om människor inte aktivt värnar sitt ägande så blir det av med det. Verktyg absolut, man kan ha en verktygslåda. Allt annat är enklare att hyra när det behövs. Liksom. Såklart, och det är inget konstigt med det. Men någonstans kanske man ska titta på principerna bakom. och så här eh, Kanske tänka att det är inte är bättre att det här kvarteret äger de här verktygen då tillsammans. Att, att det finns ett nära ägande än att eh, Kramo äger allting. Jag menar, eh, ibland så kanske man måste offra sin... sin att, att det är lättare för att det ska vara rätt. Eh, och jag menar Visst, Spotify. Jag menar jag har ju, alltså, vilken, vilken katalog jag har. jag har. Jag har en sån fantastisk katalog att lyssna på. Sen tittar jag på mig själv, för jag har Spotify. Uh, och Då tittar jag, men vänta nu, jag, jag har tre spellistor. En för träning, uh, och en för bilkörning. och en som är i princip, Det är de enda, och där är det samma musik. Det är ju det jag gillar som ligger där. Mm. Uh, visst, ibland så kommer något nytt som jag inte visste om fanns. Det kan vara lite kul, men det skulle jag kunna ha fått genom ett fansid också för den delen. Men, så att, jag menar, någonstans så, så, och det gäller ju allting uh, egentligen, men vi, vi, och det är därför det här, uh, mm. det är därför Schwabs idé kommer gå igenom att människor kommer att applådera detta. För De kommer att känna att ja, men jag har ju mycket mer. Om jag inte äger filmerna, då har jag haft många fler filmer att välja mellan. Om jag inte äger musiken, då har jag många fler musikanter att välja mellan. Alltså, skit i ägandet. Och så tänker de inte att en vacker dag så stryps deras tillgång till allt detta. När de inte gjorde det som, som makten ville. Men det bryr man sig inte om just nu. utan Det får någon annan ta hand om då. Eller så sitter man där och tycker synd om sig själv. Jo, men för det är ju också att du, du, din spellista där, när, när du tränar till exempel. Om en eller två låtar hade försvunnit från den, då hade ju inte du märkt. Nej, inte om det inte har varit något av de bättre. Utan någon av de här utfyllnadslåtarna, då tänker man ju inte mm. på det. Nej, Nej, och då kom, så då sitter du ju andra liksom och bestämmer att de här två låtarna ska Magnus inte få höra. Ja, det, det hade finns. ju ingen gjort om du hade haft på, alltså bränt en skiva av dina andra nej. skivor. Tagit ut dina favoriter och lagt på där. eller Absolut Music bestämma om det finns fortfarande. Eller vad heter de? Mr, Mr. Music. <laughs> det var bra abonnemang. <laughs> uh -huh. kom kassetter varje månad. Perfekt. Jag har kvar några sådana hemma. Jag tror inte jag har kvar någon Spotify-lista som är äldre än fem år. Mm. Men, men Mr Music, vet att det var ofta det inte var originallåtarna heller. så? Uh -huh. Utan man trodde, men det var att man hade inte jämföra med. Utan Nej. det var ofta det var uh, Alltså, det var ju så samlingsskivor med typ aktuella hitlåtar. Men ofta var det typ någon typ av bild cover som var billigare att licensiera. Fan vad det De lät typ likadant. Ja, det gjorde ingenting. Um, ja, men... Uh, det, här, det är ju en större fråga det här med, med liksom ägandet och så vidare. Men, men tycker att jag Det finns många sådana här orostecken. Och, um, vi, alltså vi har ju försökt många gånger att på... Liksom, för internet är ju också ett sånt här, en sån här risk att man kan ta ifrån oss. Mm. Uh, I alla fall det internet så som vi känner nu. Och, och Framförallt för den stora delen av um, användarna. Det är ju så här, När man berättar om att det här problemet dyker upp i Tyskland. Till exempel ja, de stoppa, om de vill stoppa telegram. Oh, men Använd VPN! Jo, jag fattar mm. att jag kan komma runt det. Det är ju liksom inte problemet. Um, utan problemet är ju att du kommer inte kunna nå liksom, den, den vanliga användaren. för det kom, De kommer tycka att det är för krångligt eller inte värt det. Eller, vad som helst, eller bara inte veta hur de ska göra. Um, och um, Det är därför det är en av huvudgrunderna till att vi liksom, från att ha varit bara fokuserade på nätet med, med, med motgift och våra poddar. och så vidare, så att, Nej, vi måste grunda föreningen Det fria Sverige. Bygga långsiktigt utanför nätet också. Använda nätet på alla sätt det går men samtidigt bygga de här strukturerna utanför nätet. Det var mm. det vi försökte göra med tidskriften Nationalisten. Att bygga en fysisk tidskrift så att vi hade en bra kommunikationskanal utanför nätet. Tyvärr var intresset för lågt för en, en tryckt tidskrift. Och Vi har nu fått pausa den och satsa på digitalt än så länge här på, på svegot.se. Men jag tror att vi måste fortsätta hela tiden titta på hur skapar vi fysiska, riktiga möjligheter utanför det som alltid ligger under någon annans nåd? Som, som det faktiskt gör så länge det är eh, abonnemang från något stort företag eller, eller, eller bara online. Det fina är att det kommer att göras åt oss lite grann. Vi, vi, ligger, vi är alltid sådär, med tanke på det vi arbetar med oss och tänker och funderar, så ligger vi alltid i någon form av ha ja, försöker vara liksom långt fram. Där. Det, det, det positiva man kan titta på det är att jag menar när allting var... Uh, alltså när internet dök upp och så, där så började man använda det. Och det var många som sa att wow, här har vi möjligheter. Så pumpar man in och gjorde alla de här coola grejerna som vi har nu. Uh, sen kommer det komma, och det tror jag nog vi kommer få se, generationer framöver som säger att ja, okay, nu har vi haft det här coola internet. Men fan, har ni sett det här? Man kan få grejer på papper eller skriva ut eller med den här super 3D-mekaniken eller vad det nu kan vara. Och så gör de en annan grej, så blir det den, den icke-IT-revolutionen under en period. Mm. Och sen håller det på så där, och så sakta går utvecklingen framåt. Det verkar ju som, för nu, nu såg jag ja, så LP-skivans återkomst. Det var, ju inte, det var ju ganska otippat. Och den är inte tillbaka för att det är mycket enklare att ha den, utan det är tillbaka av nostalgiskäl för vissa, men också för att andra tycker att det är så. Här, ja, men ett coolt medium på något sätt. Jo, men ja. det är fortfarande väldigt få som använder LP-skivan. Alltså jo, jo, det har absolut. ju vuxit, men det är ju, majoriteten har ju inte det. Nej, nej, nej absolut. Så är det ju. Så är det ju. Men, men det finns alternativ hela tiden och, och det gäller att peka på dem. Så jag tror att det kommer bli liksom sådär också. Och när folk inte har ägt något på ett tag så kommer de tycka att det är rätt kul att äga saker igen. Och så så, så att det finns en naturlig man behöver inte vara helt så där, gå upp i limningen tror jag heller. Det vi kan se, det som är just bara om vi stannar vid musiken lite kortare, det är ju att eh, försäljningen av LP-skivor är ju större än den av CD-skivor. Mm. Alltså, CD-skivan är ju ett, ett, ett nästan bortglömt format för väldigt många. Mm. Eh, det är lite mer portabelt än vinylskivan kan vi konstatera. Det är lättare att ha sin bilstereo, men då lägger man ju ofta över det på ett USB-minne och lyssnar liksom, på det sättet. Men, Uh, där uh, det finns ju den, den motrörelsen. Alltså, försäljningen av vinylskivor har ju ökat. och Jag själv jag har ingen vinylspelare för tillfället. Det är något jag har velat skaffa mig. Men mm. däremot så har jag ett gäng vinylskivor. Jag köper ja, men kanske någon varannan månad. Mm. Uh, nu har det varit mycket på sistone av så här, nationella band och liksom där känner folk och sådär. Men annat också. Bara för att jag liksom vill samla på dem och ha dem. Mm. Och så vill jag ha en vinylspelare. Jag har inte det än. så De är mer bara för att Dels störta artisten. Um, jag skrev om, om um, um, ett norrländskt band. som jag, heter de. helt slut i huvudet. Uh, jag vet inte om det finns vinyl, men det är sånt. Där ska jag kunna köpa deras vinyl för att liksom mm. ha den. Uh, om de har några vinylutgåvor. Och det där ser jag komma mer och mer. Och Det där tror jag kommer också, som du säger, det, det, finns, uh, det finns en viss återväxt där. Nej, men jag tror absolut det. Dels så, så, för jag håller med. Jag är också, nu har inte jag köpt några, men jag är inne på det också och tänker att, att jag ska. För det är också så att det är en mer sofistikerad lyssnare som har det. Mm. Alltså, jag, skriva, jag twittrade idag, precis innan vi gick i sändning här, eller började spela in, att moderna musikkonsumenter är så jävla lata. och De är så oengagerade, mm. ja, generellt sett. Jag, menar, jag växte ju upp när det var LP. Man köpte sin LP, gick hem och så satt man och tittade på konvalutet. Man läste texterna. Man, man kände och smakade nästan på det. Och lyssnade igenom det ett par gånger. Lä, liksom, man satt och lyssnade och läste. Och så. Idag är det, det är inte på samma sätt. Jag tror att det finns en längtan efter det. Där. Och Med då, den här upp, det här så kommer fanzinet komma tillbaka. Jag är helt säker på det. Speciellt med tanke på de, alltså med, med vilken enkelhet tekniken gör att du kan skriva ut saker och vika och häfta och så där för en billig penning. Så tror jag säkert att den typen av saker kommer tillbaka också på ett eller annat sätt. Mm. För att det finns en längtan efter, efter det som man kan hålla i handen. Ja. ja, och sen så tror jag, och det här finns redan, men jag tror det kommer bli vanligare också, artister som inte lägger upp sin musik på Spotify eller YouTube mm. eller annat, utan säger så här, nej, det här betyder, det här betyder mycket för mig, det jag skapar. Mm. Och jag vill att du som lyssnar på det ska göra det på riktigt. Det här ska inte vara något som bara råkar dyka upp i en spellista. Jag är inte intresserad av det. Mm. Utan jag vill att eh, du... du liksom, här, det finns en låt att lyssna på som ett smakprov. Eller någon sån här, vet, tio mm. sekunder från varje. någonting. Men annars får du köpa skivan och sätta dig och lyssna ordentligt. För då vet jag att du kommer lyssna på det jag har skapat. Men sanningen är ju den att överflöd gör inte människor lyckliga. Ju fler val är inte desto bättre val. Det var bättre när den lokala pizzerian i Kalleifcentrum hade fem pizzor att välja mellan. Inte att gå in och hitta 130 pizzor som det är idag. Det är bara så. Och alla som säger motsatsen har fel. Mm. Fel, fel, fel. Man ska ha så få val som möjligt. För det gör människan lyckligare. Uh, och och, och så, så enkelt är det bara. Och det gäller musiken här. Att man köper sina skivor, lyssnar på dem uppskattar dem. Och, och det skapar så mycket spännande saker kring det. Det skapas gemenskaper i, i liksom de här gängen. Alltså, det är inte så att vi hade mindre kontakt. Om du tänker... Uh, de, de subkulturer vi hade förr i världen, alltså hårdrockarna och sådär. Det det är inte så att de hade mindre kontakt, eller det kanske de hade, men den var fan, tar vi mer kvalitativ än vad den är idag när man sitter på forum och tjabblar hit och dit. Det, var liksom, det uppstod saker mellan människor. Jag, jag tror att vi är på väg tillbaka dit samtidigt som hela den här fantastiska internettekniken och allting kommer fortsätta. Men vi kommer också liksom skaka av oss mycket av det där. Och, och det gäller att ligga i framkant. elskald Han bör göra LP-skivor. That's it. Mm. Ja um, Vi ska prata med Jan Gradvall nu. Och Nej, det ska vi inte. Jag bara kände att det blev en musikpodd här. Mm. Vi uh, kanske kan ge ut bäst av sånt här på LP. Vi hade någon idé förut uh, faktiskt. Uh, men sen kom på att det blir väldigt snålt. Eftersom att du får plats med typ Du får inte ens plats med 60 minuter på en ny skiva. Nej, det är så här. Nej. Det är inte riktigt gjort för poddformat. Det är om någon kan tonsätta våra... <laughs> jag är ju jag en anhängare av kassettbanden också. Ronny Petterssons bästa och Ronny Petterssons värsta. Och så lite sån utdrag ur radios... Råttor tänker du på. Roff, ja, just just poddandet är i sin natur ett ganska avslappnat samtal. Det är inte så att vi har suttit och slipat på manus för att få maximala 60 minuter där, där vi ska få in så många poäng som möjligt. Det ska, äh. inte, det ska inte bevaras heller. Det här ska vara flyktigt och försvinna. Så jävla. På tal om flyktigt och försvinna. <laughs> <laughs> Tror du då var han tagit iväg någonstans? <laughs> <laughs> ja, men det är oerhört. Egentligen är det, det är egentligen både fascinerande, skrämmande, roligt och allt möjligt på samma gång att det inte har lyfts upp. Vad vi har är alltså eh, en av ledarna, alltså den högsta ledaren i det här fallet och premiärminister, eh, för en av världens största och mest stabila liberala demokratier, alltså Kanada, som har av sin egen säkerhetstjänst blivit anbefalld och säkert velat till själv. Att fly är det huvudstaden Ottawa. Mm. Eh, och, till okänd ort eh, på grund av att folk i hans hemland har belägrat staden med lastbilar. Det här, är alltså den, det här borde vara den största nyheten under 2022. Jag vet inte om det kommer komma någon större nyhet. Alltså, det är, det är alltså i paritet med när, när Ukrainas förra president flydde och lämnade landet i princip. Va? Ja, bara det att han inte varit lika våldsamt, Överhuvudtaget är inte våldsamt. Men mm. att en av, de absolut, alltså en av ledarna för, en av, för Kanada tvingas fly huvudstaden. Fan? och ingen säger någonting. Det här säger väl allt om, om vad sjutton som pågår, för det här är oerhört. alltså. Mm. Ja, och det ska man säga att det har väl verkar som att folk har räknat ut var när är någonstans, dessutom via vi massa vittnesmål och så där. Han gömmer sig ju på en ö utanför Vancouver. Mm. Um, ja, det är en stor jäkla ö, Vancouver Islands, <laughs> uh, utanför västkusten där, mm. uh, i en stuga. Mm. Uh, och Det är ju intressant i sig också. Alltså, och Man då uppmanar ju folk att åka förbi där och tuta utanför. Och <laughs> man har ju PTSD där inne. Fan vad det är. Skicka fartygen. Att men, men det här båtar. Är ju, vi pratade lite om det här i stabsläget förra veckan. Eh, men det är alltså tusentals eh, lastbilar och hundratusentals, om inte miljontals människor, eh, som, som tar sig till, till huvudstaden eh, för att eh, protestera mot bland annat då, eh, vaccinkrav på lastbilschaufförer som åker emellan, alltså tillbaka från USA till mm. Kanada. Eh, vilket i stort sett gör att många av de kanadensiska lastbilschaufförerna belagts med eh, arbetsförbud. Och, eh, det här har ju såklart liksom vidgas ut till att röra överhuvudtaget. Eh, liksom lockdowns eh, och eh, vaccinplikt. Mm. Och återigen, det är inte eh, i grunden ett antivaxar. En antivaxkonvoj som de kallade det i Aftonbladet. Mm. Mm. <laughs> det först en gång i alla fall. Ja, har ja, mitt namn, jag, sen, sen ändrar de det lite grann. Men eh, det som också är intressant, det du säger här att det inte rapporteras, det är ju att man medvetet ljuger och undanhåller information för svenska läsare. Mm. Eh, vi vet ju att eh, Ska det bli en nyhet i Sverige, om det inte är liksom att någon så kallad grävande journalist ramlar över någonting i något gammalt arkiv, vilket händer alltmer sällan, i min uppfattning, så är det ju eh, att TT skickar ut någonting och berättar. Det här ska ni skriva om. Och så mm. Antingen bara tar de det rakt av eller så skriver de en, en rewrite på något telegram från, från TT. Um, och TT har ju då i Sverige valt att inte rapportera. alltså TT som då ägs av Reuters, till mm. viss del. Uh, och Reuters har skrivit om det här och gjort uh, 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 telegramutskick till, uh, till alla tidningar. Uh, men i Sverige väljer TT Reuters uh, att inte rapportera vidare just den nyheten. Mm. Utan Istället så uh, skickar man ut uh, en rapport då där man uh, påstår att det är en lastbilskonvoj med hundratals Mm. kanadenska förare. Alltså man, bara, man hittar på. Mm. Och liksom, den ena nyheten rapporterar man inte vidare. Den andra så påstår man att det handlar om hundratals. Det är vem som helst. Jag menar, man, man pratar om att det här är världens längsta konvoj. Alltså, många, många, många kilometer lång. Ja, alltså den, den, den sträcker sig inte över hela landet. men alltså, den, den har, den, Det är förare från hela Kanada som åker enorma sträckor. Och som, som vittnesmål säger, alltså, längs nästan varje väg i hela Kanada står människor uh, och uh, visar sympati med, med jämna mellanrum, och, eller ojämna mellanrum naturligtvis. Uh, det, det här är någonting som jag vet att polischef han säger då att de här demonstrationerna de är landsomfattande och som han säger av enorm storlek. Och då är Kanada ett ganska stort land. som man kommer ihåg. Det, det är ett väldigt stort land och, och stora sträckor och mycket ödemark. Det är omfattande. Uh, Daily Mail hävdar att det handlar om där en 50 000 förare som kommer till uh, Ottawa uh, med olika fordon. Men, men när man tittar på, jag har sett en del sådana här drönarbilder över, alltså att det, att det rör sig om några tusen. Nej, <laughs> det gör det inte. Vad det gäller fordon så rör det sig om, om, ja det kanske rent vad det kommer till de här stora, liksom långa jävla riggarna med, med lastbilar. Det kanske rör sig om uh, Ja, i alla fall 10 000 plus då. Men när det kommer till människor, när det kommer till engagerade, när det kommer till bilar, när det kommer till människor som har strömmat till huvudstaden, då pratar vi hundratusentals. Det är jag helt säker på. Mm. Och tittar vi över hela landet, ja då är det långt många fler. Ja. Och, och ja, det, det är därför man tystar ner det, för det här, det här får man inte. Man får inte ge folk idéer här nu. Ja. Och just det här att Trudeau flyr, för det gör han. Och först så ljög de om det också, Så att det var corona-isolation på gång här. Men nej, det var det inte, utan han flyr. Och det är säkerhetstjänsten, hans, det är alltså svenska Säpo, alltså motsvarande svenska Säkerhetspolisen, som säger till Trudeau i Kanada att vi kan inte, vi kan inte garantera din säkerhet. Vi vet inte vad som är på gång eller vi är oroliga för att nu är det på riktigt, så vi måste flytta dig till en ö långt bort utav bara helvete, där vi kan hålla koll. Jag menar, tänk själva så här, vi har en demonstration i Sverige och man flyttar regeringen. Man flyttar regerings man flyttar statsministern. Säpo går upp och säger, du, Magan vi måste flytta dig. Vi måste dra härifrån. Det är ju sånt vi såg i, i, i uh, Rumänien 87, eller vad det var, när Ceausescu var tvungen att liksom, skickas bort. Det är sånt här vi ser i stater som faller samman. Uh. Så att, så att det här är enormt, och det ska vi ta till oss. Framförallt känslan av det att det här går. Det här går att göra när tillräckligt många vill. De kan inte stoppa oss. Den här djupa staten och allting. De kan inte stoppa folk om folk ger fan i att lyda. Så sluta lyd! Det är ju bara det som det handlar om. Mm. No. Det är härligt. Ja, verkligen. Um, och det ska bli intressant att se hur det här utvecklas. Jag är lite orolig för pyspunka. Ja, absolut. Det, jag är rätt säker på att det blir det. för att Det krävs, sätter du igång de här enorma rörelserna utan en, en stark kraft, en hand. Problemet är att förr i världen, då fanns det, om vi tar något exempel, marschen mot Rom. tar vi. Uh, När fascisterna vandrade mot Rom, så att säga. Då fanns det, det var organiserat av en stark kraft, det fanns en, en stark hand som, som ledde, som bestämde, som visste vad man skulle göra. Därför funkade det. Men själva orsaken till att du kan samla alla de här människorna till Ottawa, det är för att det inte finns det. För vi har lärt oss att starka ledare med starka budskap det är farligt. Så Hade det varit någon som klev upp, då hade man kunnat skjuta ner den personen och säga att det här är en hemsk fascist. Så att Själva orsaken tror jag, till att den här demonstrationen blir av, precis som den stora i Stockholm, det är för att det inte finns någon stark kraft. Men det i sin tur gör också att risken att det bara pyser undan eh, blir eh, väldigt stor. Men Ge det ett par år till eller ge det fler exempel. Ge det ett samhälle som... alltså Någonting har hänt. Man har skakat i trädet. Det har ramlat ner saker. Människor får idéer. Vi kan hänvisa till det här om ett par år. Och Till sist så kommer den här starka kraften inte att vara så läskig längre. Och då jävlar. Kväll med Svegot och hela Radio Svegots arbete görs ju möjligt tack vare er som är stödprenumeranter. Och som tack för det får ni bland annat tillgång till våra bonuspoddar som kommer på torsdagar. Och sedan vårt senaste avsnitt så har vi fått in ett gäng nya stödprenumeranter. och Vi passar på att tacka er. Eh, Torpan, Eva-Marie, Sussi Stefan, 85. PP in the flesh. Jag vet inte vad det är för Nationalisten, 77. John, eh, Andreas.net. Padski, 5. Frihetens fackla. Och sen NX, som betalade med krypto. Det här gillar vi. Yay! Yay! We love NX. Det är det bara. Ja, eh, Vi har dessutom fått in en del donationer direkt till eh, Radio Svegots arbete eh, från Daniel V, Roger P, Kristoffer, Joakim C och NX. Återigen med krypto. Hey! <laughs> Det är sånt här man får. Man får glada utrop när man är kryptomänniska. Mm. Eh, också schysst här. Tre donationer eh, från Vide. Eh, mm. Som man har märkt då i turordning med den första donationen går till Dan och hans nya vanor. Den andra går till Björns läsinköp. Och den tredje går till Magnus Flärd. Ah, vi är en fantastisk människa. <laughs> fantastisk människa detta. Vi vet ju vem, vi vet vem du är. <laughs> ja, jag ser fram emot att träffa honom eh, om inte annat på eh, den 25 mars i Stockholm. Mm. Eh, och, eh, där finns ju nu biljetter ute till det evenemanget som vi håller i Stockholm. Alltså vi, då menar jag det fria Sverige. Uh, den, den 25 mars. och uh, Vi la ut biljetterna i fredagskväll men vi gjorde, sa inget om det. Så vi gav medlemmar en chans att köpa biljetter först. Uh, men nu så uh, är vi redo att gå ut med det offentligt. Um, och Det finns länkar under det här avsnittet. Uh, det är såklart uh, kraftigt uh, begränsat antal platser. Det är en kamratafton med uh, god mat och dryck och gemenskap. Bekräftade talare än så länge är, förutom jag själv, också Christian Petersson, som vi hade med i livestream här för några veckor sedan, reporter på x 24, och Jonas Nilsson, dokumentärfilmare och opinionsbildare från Palestra Media. Dessutom kommer då Viktor, främst känd från sina musikprojekt Fed också och Svensk Ungdom, att spela musik och underhålla oss. Och De här biljetterna går åt som smör i solsken, men nu har du chansen att boka in en biljett Stockholm den 25 mars. Det är så fredag kväll. Och Du behöver inte vara medlem i det fria Sverige för att lösa biljett till det här evenemanget. Ja. Så Följ länken nedan och boka din plats innan de tar slut. Helt enkelt. Regeringen eh, har nu lagt ett eh, förslag om hur man ska gå vidare eh, med en, en så kallad lagrådsremiss. Eh, för att, eh, det man kallar för att bryta tystnadskulturen och få fler att våga vittna om brott. Det här handlar då dels, om, eh, alltså dels om hårdare straff för övergrepp i rättssak, hårdare straff för eh, mened. Men den, och även då för, för skyddande av brottsling. Men den stora saken här, och som jag vill höra era åsikter om, det är ju då att man vill införa kronvittnen. Och Kronvittnen betyder alltså att du kan, om du samarbetar med polisen eller åklagen på så vis att du hjälper till att lösa brottet eller sätta dit dina före detta vänner. Eller så. Um, så ska du kunna få ett sänkt um, straff strafflindring på olika vis. Um, det här finns redan i, i många länder men vi har inte haft det i Sverige. Uh, I alla fall inte officiellt. Um, och Det där är en sån där sak som jag tror många svenskar inte vet. Um, och Jag vet när man själv har varit uh, engagerade mer uh, gatuaktivistorganisationer och att hålla utbildningar med med aktivister i liksom, vad händer om, om polisen eh, griper en för, för någonting om det, liksom i samband med demonstration. Vad, vad, liksom, vad måste man säga? Och, så där. Eh, och En viktig sak att berätta för folk då är att du vinner ingenting på att så, att så att säga samarbeta med polisen. Eh, inte ens att Du liksom, du kanske bara känner att du vill förklara dig. För du känner att du inte gjort någonting fel. Men det, du har ingenting att vinna på det. och Framförallt, de kommer få det att låta som att du kommer tjäna på att berätta vem var den där killen och så vidare. Men det finns inga sådana regler i Sverige. Du kan inte få sänkt straff för det eh, officiellt. Eh, sen kan det säkert ske saker under bordet. så att säga. Eh, men det är det här man vill införa. då. Eh, och Det är då helt enkelt så att åklagaren sen... Eh, jag kollade på presskonferensen här med Morgan Johansson. Eh, då, då är det tanken då att åklagaren eh, ska sen då i sin... Eh, vad heter det? De, de ger ju liksom ett förslag till påföljd. Mm. Uh, och då ska man där då ta med i beaktande att personen har varit samarbetsvillig och hjälpt till med det här och det här och, det här och bör därför få ett lägre straff. Mm. Sen kan dom, liksom domaren eller, eller um, rätten välja att utdöma ett annat straff men måste då kunna ha ett bra argument för det. Det var underligt formulerat, men det var ungefär så han sa. Um, Kronvittnen, är det en bra eller dålig idé, Björn? Ja, det är det. En bra eller en dålig idé. Uh, alltså, jag kan ju se både för och nackdelar med det. jag lutar väl lite grann åt att jag ändå inbillar mig att nackdelarna är fler. för att Jag tror risken är ganska stor att ett kronvittne kan så att säga förminska sin egen insats och, och förstora upp andras för att, för att kunna ha någonting att berätta. Vilket nog kan, kan riskera att göra att uh, hela, hela vittnesmålet i sig blir ganska värdelöst ändå. Um, men att man kommer bygga upp väldigt mycket uh, åtal kring sådana här kronvittnen. Uh, å andra sidan, en människa som har varit beredd att vittna mot sina kamrater eller inte vara särskilt välkommen tillbaka dit. Så det kanske kan vara ett steg för människor att sluta vara kriminella. Så att säga. Att, de, de kan inte vara kvar i en kriminell miljö efter att de har golat på sina vänner. Mm. Så jag vet inte, men det, det, nej, det är ett väldigt svårt ämne. Jag, jag tror att det är mer skadligt egentligen i grund och botten. Inte bara för att folk ska prata för mycket när de har demonstrerat utan i allmänhet mot riktiga brott. Magnus? Ja, så om kriminella råkar rilla ut och challa på varann och, och den ena ja, drabbas värre än den andra i princip gör ju inte det någonting. Jag, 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 jag sover inte sämre för att de lever ett, ett liksom, att de har det knepigare och inte kan lita på varandra. och så vidare. Det gör jag inte. Men det, det är, en högst, det är en högst dålig, ett högst dåligt argument för någonting som är principiellt fullständigt felaktigt och livsfarligt. För först och främst så, så, så kommer vi få som i USA, där du har kriminella som, som lever som kriminella, där polisen tittar åt andra hållet, för de här kriminella fortsätter att ge dem information hela tiden. alltså Den typen av saker kommer hända för att man lättar upp synen på detta. Man lättar upp synen på att jo men du kan vara kriminell och tjäna på din kriminalitet. Det vill säga, ett kronvittne ju mer den är involverad, ju mer den har att avslöja, desto bättre är det. ju. Det vill säga, att ju högre upp du kommer i den kriminella hierarkin, desto bättre är det. Ju mer kriminell du är, ju värre du är, desto mer har du att erbjuda. Därför är det bättre. Alltså börjar vi helt plötsligt värdera eh, mer kriminalitet som bra, vilket är vansinnigt. Så att Det är ju vansinne ur ett, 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 ett brotts, brottsbekämparperspektiv. Eh, när vi ändå är på perspektivet, vilket vi kan då börja med, tycker jag, så är det ju så också att det finns andra metoder att, att stävja och hindra brottslighet, organiserad och annan brottslighet. med. Till exempel kan man göra som Cesar Emori, så kallade järnprefekten på Sicilien som krossade maffian. Bland annat så såg han till att, att kidnappa maffialedares barn och, och kvinnor, fick deras hustrur och sånt. Och Jag vill se Morgan dem. Johansson gör det. Han... han han höll dem som gisslan för att få banditerna ge upp. Han beslagtog boskap, slaktade, de sålde dem jättebilligt till folket. Han grep flickvänner och satt i fängelse. Till sist så flydde maffian. De tog sitt pick och pack och flydde till USA. Alltså, jag säger inte att det var de bästa metoderna, men han är den enda i världshistorien som har utplånat maffian från Sicilien. Och det är utan ett enda kronvittne. Så att, det finns ju andra saker som, som kanske är bättre att göra mot kriminella en att, så att säga, få dem att, att köpslå. Och det är, det är brottsbekämpande. Det andra är ju det faktum att den typen av kronvittnen då, sen kommer han, för vad är kriminellt? Jo, det är vad staten bestämmer. När staten bestämmer att oppositionen är kriminell så kommer alltså det här användas mot alla oppositionella, mot dissidenter. Vilket kommer göra det till ett rent helvete. Så att nej, det här är vansinnigt, det är fel, finns ingenting bra med det. Och oh. Det ska definitivt absolut inte under några som helst omständigheter införas i Sverige. Tack för mig. Tanken är väl att man ska få fler att vittna. I, i, man pratar ju för allt om de här gäng, gängmiljöerna nu. Um, genom att de då ska kunna få strafflindring. Jag, jag tror bara inte heller att det kommer ge så mycket resultat i den miljön. Så det, det, Att det skulle vara... Och Det är samma sak med de andra då förslagen här. Eh, som nu går ut på remiss. Då, eh, alltså att man, man, straffskärpning eh, för övergrepp i rättssak. Man höjer minimistraffet från 14 dagar till 6 månader. Straffskärpning för mened. Eh, och eh, sen då straffskärpning för skyddande av brottsling. Eh, och så mera skydd till vittnen och deras anhöriga. Så vilket bara liksom innebär här då att det ska bli någon sekretess hos en domstol i brottsmål för att kontaktuppgifter till en målsägande, ett vittne eller en anhörig till dessa personer. Det här kommer inte lösa några problem. Det kommer inte ens, jag tror inte ens det kommer minska några problem. Men, nej, jag är bara så trött på det här. för att Det är så jävla klassiskt dumt. Uh, och Jag undrar om det här är berget jag dör på. Hårda straff avskräcker inte brott. Mm. Punkt. Alltså, man blir inte mindre brottslig eh, Man blir inte mindre brottslig för att man får hårda straff. Så är det inte. Det är ett jävla borgerligt tjafstrams. Ja, precis. När det gäller de här sakerna. Skulle man, man kan alltid dra det till sin spets och säga att om det vore dödsstraff och avrättning på plats för att du fimpar på marken. Mm. så hade färre fimpat på marken. Det hade de definitivt gjort. Hade de är inte, inte kriminella i sin livsstil och så vidare. Det, det är liksom lite... ett jävla tråkigt samhälle dock. Ja. <laughs> jag streddar ihop det här som att leta efter ja, fimpar. var en fimp och de bara, <laughs> hallå där. Ja, men så är det ju. Den klassiska vänsterrotoriken man ofta hör då. Den är ju sann. Att, att hårda straff inte minskade brott. Sen kan hårda straff, och då ska man vara det hårda straff handlar mer om att, att offer ska känna, fan vad gött att den där jäveln får sitta och skaka galler och må dåligt. Ja, och äm... att du håller den personen borta. Alltså, och Långa fängelsestraff har ju den fördelen att du håller den personen borta från det övriga samhället. Absolut. Men det vi kan se, och då, då tittar vi inte på ett mångkulturellt samhälle, för det här är havererat. Det finns liksom ingen, alltså, vi sitter ju bara och har en pseudodiskussion, för det finns ingenting som kan rätta upp det här samhället. Det mångkulturella samhället är förlorat, den här civilisationen med de här premisserna som vi har är förlorad. Det kommer inte, de kan göra vad de vill, det spelar ingen roll, så skitsamma. Men i ett, ett homogent samhälle där det är vettigt folk eh, och svenskar eller tyskar eller danska eller vad vi nu är, där har man arbetsläger. Där har man, där har man en princip att du gör ett brott, du ersätter det brottet eller, eller du, du ersätter den skada du gör eller då, eh, på olika sätt ersätter den. Sen så blir du då eh, tuktad. Du sätts i arbetsläger under en period där du lär dig saker som att att vara disciplinerad. Du går upp på morgonen. Du ligger inte och bara latare som ett jävla cp. Du går upp, du gör det du ska, du tvättar dig, du, du lär dig att liksom sköta sysslor, du lär dig laga mat, du lär dig ta hand om dig själv. När du har gjort det här under ett ex antal år och vi känner att nej men nu så då släpps du ut i samhället igen. Um, och, och, och det, det, det fungerar. Uppfostran det fungerar. Det, det har vi kunnat se. Jag, jag ska inte dra vartifrån jag vet det, för att då kommer folk bara Men oh, men det går inte Jo, det, det funkar. Så det är det man ska göra. Men det funkar bara i ett homogent samhälle. Mm. Ja, det är ju svårt. Och sen, sen, att... vård, just det, ursäkta. Vård. Alla de här, du vet, ADD och ADHD och sånt där som ligger till grund för att människor kukar ur i dagens samhälle. Där behövs det jättemycket mer forskning om, om hjärnan. och Det här kan jag inte ta gift på. Men jag, jag har ju också en, en, en gnagande känsla av att den här typen av problematik, inte bara att vi diagnostiserar den, utan problematiken i sig är eh, att den ökar. Och det, Där behövs det ju en ordentlig frågeställning. Varför? I sådana fall, om det nu stämmer. Att det gör det. Eller om det bara är det att vi nu ser det och diagnostiserar det. Men jag, jag, jag ser så att jag, jag, Det är bara en känsla jag har. Uh, att det ökar. Ja, men det, det blir ju ett samhälle. Jag ska, låt, se, jag vet, nu, så här, vi har ju ett samhälle som också kräver mer och mer uh, expertis. Alltså, varje sak du gör kräver mer och mer uh, spetskompetens. Alltså, förr i världen så blev du lastbilschaufför, så drog du runt med din lastbil och fixade. Nu ska du liksom förstå en massa saker. Dels så ställs det högre krav, det är liksom hårdare pressat, men det är också mer tekniskt. Du måste fatta och kunna saker på ett annat sätt. Du, måste, du kan inte ha damp och köra lastbil längre, för att du måste liksom kunna sitta ner och ha den här fokuset och allting. Och det gäller ju väldigt mycket annat. Och Det gör också att det är väldigt många människor som inte har det här den här förmågan, till exempel att koncentrera sig på det sättet. De, kan ju inte, de hittar inga vettiga jobb. Och vad händer då? Jo, det blir en massa jävla elände istället. Och det är också ett problem naturligtvis. Framförallt eftersom det är som du säger, det här ökar ju. Och det är på grund av dålig mat, tillsatser, brist på träning, brist på allt möjligt skit. Liksom. Det tror jag i alla fall. Jag vet inte. Björn, vad säger du? Ja, nej, men jag vet inte. Alltså, hela, hela diskussionen, precis som du är inne på, är ju ganska tramsig. Och jag har ju sett och Twitter till exempel nu hur massa sverigedemokrater går ut och bara, ah, nu kommer Socialdemokraterna med kronvittnen. Det sa Kent Ekerot för tio år sedan. Kent ekerot detta stora mirakel. Allt han säger, säger sedan Socialdemokraterna. Plötsligt, så springer, <laughs> plötsligt springer Morgan Johansson runt med järnrör och filmar det på stan för det gjorde <laughs> Kent Ekerot för tio år sedan. Nej, men det, det, och Hela diskussionen blir så jävla dum. Varför sa Sverigedemokraterna det för tio år sedan? Kunde inte Sverigedemokraterna sagt att vi vet vad kriminaliteten beror på? Det vet alla våra väljare. Det beror mm. på att vi importerar ett invandrarpack som inte kan bete sig. Punkt. Mm. Och sen så kunde ju Socialdemokraterna ha sagt det idag. Istället höll man på att tramsa runt med massa andra låtsas, alltså kvasi-lösningar som inte kommer ge någonting överhuvudtaget. Det är bara dumt, idiotiskt, det är direkt efterblivet. Alltså, Vad har vi? Vi har två stora block nu som håller på att tävla med varandra om vem som ska krossa kriminaliteten mm. genom att eh, skrika om fler poliser, hårdare straff, eh, kronvittnen, fler, mer övervakning. Det är ju en massa pålösningar som aldrig kommer ge någonting. Och det vet ju alla om också. Det är ju bättre att bara titta på det rakt. Vilka begår brott? Ta bort dem. Punkt. Så är det är klart. Mm. Sen kan vi börja titta på eh, kriminaliteten som blir kvar bland svenskar. Vad ska vi göra åt den? De sakerna kan vi diskutera. Men så länge he nästan hela problemet är importerat. Ja, men då vill vi bara strypa importen och ta bort de som är här. Mm. Där någonstans tänker jag. Mm. Ja. Idag publicerades listan över de mest populära namnen. Det ville du gärna tala om Björn. och Nu vet jag varför. Har du sett listan? Nej. Det är namn <laughs> som har ökat mest i popularitet. Senaste året är Björn. Yes! <laughs> så säger de att Svegot inte har inflytande. <laughs> det var på tiden. Men gud vad härligt att höra. Vad glad jag blir. Björn är ett, det är ett fantastiskt bra namn. Ja, så att det, det ser vi fram emot att det ska användas. Det ökar alltså med 93 procent jämfört med föregående år. Men då från plats 1000 till plats... 800. Nej, det gavs uh, under... under uh, uh, men det här är från 2020. Ja. Gamla nyheter. Tittar du på förra årets? Ja, fan. Det har förra förra, till och med. Ja, jo, det har kommit det, ut, vi, men det är det låst 20, överallt. Men, men på SEB så var det bara Har ja, inte SEB låst den? Nej. Det, nej. <laughs> ja, det är samma namn som är etta nämligen. Ja, du, Okej, okay, du, var, du, var, du var årets raket förra året. Aha. Ja. Men det var inte illa. Vi pratade aldrig om det förra året. Så ah. Grattis Björn förra året. Nu ser här att eh, Alice fortfarande äta etta bland tjejerna och Noah är etta bland killarna. Så de ja, men, har sig där. Jag, jag måste säga, det är ändå bra att Alice, uh, vad sa du? Noah? Mm, med H. I, är det ett kill? Är det ett kill? Uh, no, Noah? Alltså, mm, han lite mer... Raketen in på listan i år. Raketen in på listan. På plats nummer nio bland männen, eller pojkarna. Mm. Frans. Mm. Sju. Mm. Men, men det är ändå positivt när man tittar på pojknamnen. Då, Noah, William, William är bra att det ligger där det ligger. Liam, jag tänker på Liam Norberg, den gamla bankkronan Hugo <laughs> tänker, generationen är som, det är sökarna-generationen nu. Det måste vara det. Som så här, att de väljer honom också. Det känns väldigt konstigt i sådana fall. Om det är det. Hugo, Lukas, Adam. Ja men Det är bra. Det betyder ju bra grejer. Oliver, Matteo. ja, Frans och Elias. Lite gamla profeter och sådär. Och sen Alice har vi ju Maja. stort inflytande från Vera Oredsson på tredje plats. Vera, mm. Mm. Utan tvekan. Mm. Lilly, Astrid, det måste vara efter någon. Astrid. Vet inte, det finns inga kända. Astrid alltså Bengtsson, var en gammal grann jag hade. Kan jag Just det, Astrid alltså Bengtsson. Tror jag. Vilma har vi här också, är, är, på tionde plats. Så det är säkert från Skärgårdsdoktorn. Mm. En serie som gick. Det Referenser. Från... Ja, ja där, visst. Uh, uh, det här kommer vi inte prata mer om i livestreamen ikväll. Eller? Det kan inte lova nu. <laughs> det kan vi inte lova nu. Spänningen är olidlig. Det var som James Blunt gick ut. Han var så jävla rolig. Han sa att om inte ni tar bort um, Joe Rogan från Spotify så kommer jag släppa ny musik. <laughs> jag måste bara fråga uh, Björn. Uh -huh. Uh, Gotland, där är alltså Ines och Harry uh, som, som är, är... Ines, är det något Gotlands namn du känner att det där är Gotland liksom för dig? Ines Husman är ju någon som, lite, lite av en husgud <laughs> Ja, det kan jag tänka. Inte den, <laughs> <var en> <laughs> ja. som, som hon sa. Ja, nej, jag vet inte. Det var, ja. ska, jag, ska jag säga något kul nu? Som till Alfred, I, i Västerbotten då gillar man Alfred Rosenberg och Freja. Säger jag här nu, Det är ju fantastiskt roligt. Mm. Uh, men, uh, Harry. Jag vet inte om Harry med Y. Om det ligger under samma som Billy, Conny och så vidare. För att jag tycker vi vill... inte att det är ett y-namn, fast det är det. Ja, ja, Dynamit-Harry är ju den kändaste och han var ju en gangster. Ja, och för vi vet ju att y-namn generellt sett, det, det går inte alltid, det går lite sämre för alla y-namn än vad det gör för resten av Jag tror inte det beror på namnet dock, utan jag tror mer beror på att det var ett populärt namn i lägre social Ja, och jag vet inte ens om det där är sant eh, idag. Ja, det var ju sant ändå. Nu är det nog mer Mohammed och sånt tror jag. Namn som slutar på ED. <laughs> Hamed, Ahmed, <laughs> Ali <-ed. laughs> ja, det är så. Mened. Ja, med där. Ser, Stockholm Stockholm gillar man Alice och Noah. Eller Noah då. Ja, det är kanske är en, en återgång till det gamla gammaltestamentenliga. <laughs> Fast det är Noah på ett annat sätt. Men, visst, de söker en räddare. Skåne, det är Adam. Adam och Ella. I Skåne. Yeah. Eh, 20.00 livestream. <laughs> Uh, då får ni mer sån här Jag kommer gå igenom alla namn. <laughs> vi ska gå igenom län för län och diskutera varför de heter som de gör. Jag vill ta en ja. sån lista också Som innebörd <laughs> och grejer. Ja, ja, ja. Det här är Jag vill veta Värmland tänker som Värmland gör. Mm. Så ska vi så ringa är till folk som för det namnet är Värmland, det? Är konstigt. Ja. Ja. Vi tar det populäraste namnet så ringer vi till alla som heter så. <laughs> I det länet där det är populärast. Ja. Vad är det du, så, är det så, är vad du säger? Grattis! Grattis! Det är, du är populärast. <laughs> ja. här, vi springer på honom. Harry, det är en sån hemlig pappa till alla barnen på Gotland. Ja, det ja, äh, tack för pratstunden, äh, grabbar. Äh, nu har vi mycket att jobba vidare med. Och, äh, du som lyssnar, kolla gärna in svegot.se. Där kommer det upp intressanta saker dagligen. Äh, Logik.se, händer det något där, Björn? Är det något äh, som man kan se fram emot? Äh, ja, det kommer ju snart en ny, ny liten rea bok igen. Men sen så kommer det två nya böcker snart också. Mm, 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 så att det mm, händer massa saker. Hela tiden. Ja. Sen händer det ju andra grejer också som vi inte riktigt kan prata om än. Nej, det kan vi inte göra. Hemligt. Mm. Logi.se, se till att äga dina böcker helt enkelt. Äh, där. Stort tack för idag. Vi hörs snart igen.